Fan DMG, du har med dig så jäkla mycket. Här är alltså en hel påse med CD-soundtracks. Här är ännu mer vinyler. Där har du ännu mer skivor. Det ligger överallt. Och här kassetter och en hel back med vinyl. Men du, vi måste starta nu. DMG, jag sätter dit kameran. Det här ska bli galet kul. Ja, men tjena och välkomna till Gaminggrannar. Ni såg filmningen där. DMG Sweden är här, även kallas, du heter ju... Ja, jag heter Andreas, men Andreas, kallas DMG Sweden. DMG Sweden. Ja. Du är här och vi ska kolla, du har tagit med hela din vinyl, CD och kassettband, tv-spel, soundtracks samling. Stämmer. Det var en lång mening där faktiskt. Ja, det blev långt. Vi har konkat med hur mycket som helst. Jag tänkte ta med mina grejer, men det behövs nog inte för du har ju material så det räcker hur länge som helst. Det är 14 serier, eller 14 filmer. Ja, nej. Det blir en lång del får det bli. Det blir trevligt. Men vi ska snacka tv-spelsmusik. Vi älskar tv-spelsmusik. Ja. Jag tror många av oss som älskar tv-spel. Det är allt från grafiken, konstformen, handlingen, känslan att hålla i ett spel, läsa bruksanvisningar. Det är så många delar. Men en av de viktigaste, härligaste delarna är ju musiken. Det är ju som med en film. Ja. Där har du ju liksom hela, du får ju känslan, kommer ju väldigt mycket ur musiken. Mm. Och jag kommer ihåg på, när var det här nu då? Du vet Final Fantasy 7-8 tiden, där nu snackar vi tidigt 2000-tal. När det började komma de här CD-soundtracksen, man kunde importera dem från Japan, kommer jag ihåg. Man visste inte om det var bootlegs, kopior, men man brydde sig inte. Jag hade någon kille i min skola som kunde beställa åt den. Ja. Och då köpte jag några CD-skivor. Final Fantasy 6-soundtracket på CD var det. Ja, fantastiskt. Jag lyssnade, det var så härligt. Vit framsida. Med, ja, precis. Och så hade vi ju Syntax Error. Lyssnade du på det? Nej, jag tyvärr missade jag det när det begav sig. Det var Thomas Sundhede i P3 som spelade tv-spelsmusik. Varje torsdag var det väl typ så här en kvart i Frankrike. Jag har faktiskt lyssnat på det i efterhand. Många år senare, men det är nice. Ja, jag tror jag hade avsnitten brända på CD-skivor och så lyssnade jag på dem på jobbet om och om igen. Det var några avsnitt där som var riktigt bra. Underbart. Och du, DMG, när vi var hemma hos dig så gjorde vi ett spelsamlaravsnitt för... 2 år sedan kanske? 3 år sedan tror jag. Ja, typ 2022. Något sånt. Precis innan midsommar kommer jag ihåg att det var. Så du är en spelsamlare. Och då filmar vi mycket av dina vinylskivor. Yes. Men det har hänt någonting sen sist. Jag tror du har liksom bara... Det har exploderat. Ja. Som det är med samlande. Så har det ju exploderat. Men har det blivit mer så att det är liksom CD-skivor som har tagit överhand och så inte så mycket spel längre då eller? Ja, men alltså jag trodde ju att jag skulle komma undan med ett billigare samlande när jag gick över till soundtracks. Men det märkte jag ju ganska snabbt att det är ju lika dyrt plus lite till. Men vi ska snart kolla lite vad du har för göttigt här. Men folk kanske undrar, varför köper man ett soundtrack på vinyl till exempel? Eller kassettband eller CD? När man kan typ lyssna på det på YouTube eller vad som helst annars. Varför gör man det? Ja, men varför har du alla dessa fysiska spel? När man faktiskt kan köra det på en flashkassett. Exakt. Det handlar nog väldigt mycket om just samlandet och ha någonting fysiskt. Kunna ta fram. Och men precis. Exempel, det här är väl Bubble Bobble antar jag? Ja, bland annat. Det är känslan, man sätter sig vid... Men liksom, jag kan känna med gamla tv-spel att man dedikerar sig. Ja. Nu gör jag någonting som jag vill. Och det är fallet med musik. Jag tar min vinylskiva. Jag går med den till min vinylspelare. Vi kan dra igång någon skiva sen här kanske. Men jag tar fram skivan varsamt. Jag kollar lite på den, är oftast väldigt fin. Ja. Jag öppnar luckan, sätter i skivan, borstar lite först. Sätter på nålen, hör det här spraket som ger mig otroligt mycket nostalgi och välmående. Oftast brukar jag ta spår 1 och sen bara för att rulla på. Köra på väljer spår 1, stänger luckan, hör musiken sakta komma upp. Jag har dedikerat mig, jag sitter nu och lyssnar. Jag vill lyssna på det här. På Spotify kan jag dra igång den så här snabbt. Men det är inte samma känsla. Nej, sen är det ju också så här med skivor, vinyl överlag. Och har ju alltid varit. Det är ju liksom, blir ju som ett konstverk i sig också. Och när det är som på den här, där det är sån här gatefold. Då har du ju så att du kan, när du viker upp den. Gatefold, precis, då öppnas de. Så har du, och då har du ju lite text där. Och det kan finnas med ytterligare information. Det kan finnas bilder. Det kan finnas lite allt möjligt. Så att
Man får ju hela liksom paketet. Jag måste erkänna, det som triggar igång mig väldigt mycket, det är just, jag älskar det kvadratiska när man ser ett spel. Det är därför jag tror jag älskar Gameboy så sjukt mycket. För att fodralen är, nu vart det Gameboy Color, fodralen är fyrkantiga, jag vet inte, det är något med det fyrkantiga. Även tjock-tv-apparater, det är inte fyrkantigt men det är 4:3 format, väldigt nära. Jag gillar det kvadratiska tror jag. Ja, men, och jag gillar ju också Gameboy. Det är bara en rolig grej som inte har någonting med... Det var av DMG förresten. DMG står ju för Dot Matrix Game. Och det var ju arbetsnamnet för Gameboy. Och det står väl även DMG någonting bla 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 på Gameboy. Alla kassetter har ju, det är ju serienumret, det är DMG och så, så att, som en parentes. Men jag känner vi kommer kunna fortsätta att prata här i flera timmar. Nu har vi inte tid med det. Men vi bara kör igång. Vi fastnar på några spel. Vi snackar lite om soundtracket. Förhoppningsvis tycker ni som kollar att det är kul att diskutera och snacka om tv-spelsmusik. Och vi försöker väl lägga in lite klipp från musiken vi pratar om. Ja, jag tänker det. Och så kanske lite bilder på soundtrack som vi inte hinner med att snacka om och sådär. Får jag bara snabbt nämna lite om det här. Bubble Bobble har ju ett galet soundtrack. Ja. Det är inte jättemånga låtar. Det är din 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 och sen när den där baronen kommer och det är ju typ vanliga låtar fast de går snabbare. Snabbare uppspel. Sen är det bonus round. Och så det finns säkert mer låtar, men det är inte jättemånga låtar va? Nej, men... Det står ju här till exempel. Ja, det är ju, vad är det, 6 stycken. Fast det här är väl någon form av, nej det är kanske inte ens det där. Ja. Men jag kommer ihåg Pinge, en kompis till mig, hade det här soundtracket på vinyl. Och jag tyckte det var så härligt. Jag var hemma hos han en gång så lyssnade vi på det och det var väldigt härligt. Galet bra musik. Den skulle jag vilja ha. Det är nog många här jag kommer säga att jag skulle vilja ha. Ja, det tror jag med. Men kör igång du och bara... Ska vi lyfta ner den här lite? Ja, så kan du lyfta upp. Smidigare. Vi ska också hinta om att... Det känns som nästan som vi ska, som en sån här uppesittarkväll. Under kvällen ska vi även öppna den här leveransen som du har fått, som du inte har öppnat. Nej, den har jag inte öppnat. Den är ju tänkt att du ska få öppna. Nice. Men langa upp bara så ser vi vart den här resan tar oss. Vi snackade ju lite om liksom varför. Vad är det för någonting som är så speciellt med just spelmusik och det väcker ju känslor. Och jag har den första skivan som jag ska ta upp är nog kanske ett av mina absolut främsta sånt här aha-upplevelser. När det kommer till musik. Oj, det här ska bli intressant. Jag tror faktiskt att vi delar det här. Det känns och då väljer jag att ta upp den här. Ja, den här köpte jag ju faktiskt jättenyligen. Jaha, vad kul. Actracer. Det här när man slänger på och sätter på, vad heter det, spelet. Och, precis. Och själva när loggan kommer fram och hur orkestralt det känns. Galet bra, för det är orkester här och det är ändå väldigt tidigt Super Famicom / Super Nintendo-spel. Kom väl typ första året? Ja, jag tror att det kom om det var 5 eller 6 månader efter releasen i Japan. Så att det kom tidigt även hit. Var det inte någonting också att typ Square eller någonting var avundsjuka på att det här soundtracket? Jag för mig att det var någon känd kompositör som var avundsjuk på att det här var så galet bra. Ja, det kan det ju vara. Det här är ju Yuzo Koshiro som har gjort. Och han är ju överkänd för Street of Rage. Och, är det han? Så är det han som är ute och turnerar lite? Du känner ju förmodligen till Eartheon. Det nya spelet. Ja, är det han? Yes, det är han. Eartheon, ett nytt Mega Drive-spel som finns på Steam just nu för övrigt. Men det kommer till Mega Drive. Det är ju hans studio Ancient som gör det tillsammans med, om det var Bitwave eller så va? För jag måste bara, kan jag lägga in det klippet här? Jag har sett lite klipp där han åker runt på spelmässor och sånt. Och sen har han en laptop med sig och lite synt. Och sen när han drar igång, du vet den här, nu får jag gå så bara tänka på det. Men alltså jag klipper in klippet här så får ni kolla. Yes. Är det han som gjort det? Alltså? Yes. Och jag har sen, det kan vi kolla på när vi kollar på CD-skivor. Jag har ett annat soundtrack till ett, om det är PC-88. NEC PC-88 tror jag det är. På den, för de körde någon form av Soundboard 2 hette själva musik. Så där är det promolåtar gjort för Actracer, men på ett helt annat soundboard. Okay. Spännande. Ja, nästa. Det var första, Men, jag hade kunnat prata en timme bara om hur bra Actracer soundtracket var.
Ja, Bloodborne har vi pratat. Det heter väl, nej vad heter det? Inte Bloodborne utan Bloodpool, eller vad heter den banan? Bloodpool, ja. Ja, ja, det är min favoritlåt i alla fall. Ja. Men vi plockar fram lite klassiker. Sånt här som alla känner till. Det här. Lustigt att de två har tagit än så länge här då. Jag tror också jag har den här faktiskt. Castlevania 3, yes, va? Yes. Och det är ju alltså, Castlevania är ju min... Vissa kanske vet, men det här är ju alltså tidigt 2000-tal. Då hade jag nog en utav, jag skulle säga, norra Europas största Castlevania-samlingar. Jag tror det faktiskt. Jag fick se lite av den. Ja. Och jag hade väldigt mycket. Så att Castlevania är och förblir en spelserie som kommer alltid ligga varmt om hjärtat. Och jag tycker inte 3 får riktigt den uppmärksamheten den borde få. Den är galet bra. Den kom lite för sent tror jag. Och väldigt bra musik också. Ja. Symphony of the Night. Jag hittade ju den här på Gamescom bara för några veckor sedan när jag var där. Det är ett soundtrack jag ville ha mest av allt. Och enligt mig ett av världens bästa soundtracks. Ja, jag har ju det här också. På CD. Ja, på CD också. Det har jag faktiskt också. Här har vi den på CD också. Ju... Symphony of the Night, ett Metroidvania till PlayStation 1. Som, det är så galet bra musik. Det är så himla bra. Det är bara title, vet du det? Och det är ju Michiru Yamane, heter ju hon som har gjort det soundtracket. Och hon har ju även gjort till... Om det är Area of Sorrow. Hon har gjort lite fler. Ja. Skönt att det är någon som kan lite namn här, för det är ju inte min starka sida när det är japanska namn. Det är ju inte så min heller egentligen, men... Vi ska väl komma in lite på vart man kan köpa skivorna också, men det kan vi komma in lite på sen kanske. Vi plockar fram lite random här också. Ja. Här är ytterligare ett det är också Castlevania, precis. Det här är ju Rondo of Blood. Till PC Engine. Ja. Det var ju väldigt, väldigt länge ett spel som... var osläppt utanför Japan. Väldigt bra musik. Och bra spel. Nu kommer det här. Den här får jag gåshud alltså. Jäklar, det här är alltså en range på Super Castlevania. Okej, Devil's Curse. Och Super Castlevania, det är ju jag skulle nog nästan säga att det är nog kanske en större favorit än Symphony of the Night. Oj, så pass? Ja, men 4 är galet bra. Det är ju ett spel som jag har spelat om och om igen sedan det begav sig. Och det här är en fantastiskt bra utgåva. Men jag känner som DMG att du samlar på skivor på soundtrack du själv tycker är väldigt bra. Främst så, ja. Du självklart om man hittar något billigt kanske för att det är kul att ha så köper man det också. Men det känns som ditt fokus är soundtracks du verkligen vill lyssna på. Ja. Det tror jag är sunt tänkt. Ja men sällan så har man ju, i grunden har man ju tänkt som i sin tv-samling också. Men ibland hittar man ju något för en liten slant som är kul att ha. Men alltså kanske inte spelar det jättemycket. Nej men precis. Men wow, vilka soundtracks. Och det finns ju jättemycket, men vad sa vi? Lite, vart kan man handla? Ja, vart köper alla skivor tänkte jag säga. Vinylen har jag ju köpt väldigt mycket från en tysk sida som heter Black Screen Records. Ja, och där kan vi länkar till allt det här nere också om det. Sen har det ju blivit, alltså jag köper CD-skivorna köper jag nog företrädesvis från Yahoo Auctions i Japan. Dels för att det är ett större utbud och dels för att de är väldigt mycket billigare. Sen finns det ju väldigt dyra objekt där också. Ja, och vad kostar en skiva i regel? Och det är väldigt allt från ett par 100-lappar till över 1000-lappen tänkte jag säga. Och det här är officiella. Det här är officiella. Än så länge har vi bara kollat på officiella och med officiella menar vi att någon har fått rättigheten att släppa musiken. Ja men precis, de är licensierade utav. Så kanske man säger mer, licensierade. Och just priset är ju att köper man den under där då är den fortfarande är tillgänglig. Då är inte priserna så. De ligger på 350-400 kanske. Men det är ju först när de har försvunnit och de är out of print. Det är ju då det börjar skena iväg. Men vad sa du? Black, jag glömmer alltid bort. Det är de vi har paket från här. Ja, Black Screen Records. Ja. Gå in, det är ju farligt att gå in där då. Men jag brukar ha lite bevakning också och kolla lite då och då. Ibland så också så här, om 5 månader kommer Mega Man X-soundtracket. Förboka ditt exemplar idag. Det brukar jag göra, tycker det är skönt. Ja, då blir jag överraskad några månader senare. När det, och det är ganska ingen farlig frakt och tull. Så där. Nej, men den är tull klarar man sig ifrån. Ja, eftersom det är Tyskland och inom EU. Så att, men det är lite roliga grejer. Sen här har vi också ytterligare ett Yuzo Koshiro. Ett gammalt, det är också PC 88. Jag får fokus på den. Ja, nu känner jag den här faktiskt på...
Men det är lite kul. Och det är ju officiella soundtracks på kassett. Det är ju från back in the days. Jag kan ta bort kameran här så kan jag filma lite löst här på dem. Vi tar vinylerna först här då. Vi tar lite mer. Men här har vi ju... mer Castlevania. Här har också vi ju, 4, va? Ja, precis. Det här är ju Super Castlevania. Och det här är ju Super Nintendo eller Super Famicom soundtracket. Kommer du ihåg också, det finns ju fortfarande såna här spelorkestrar, eller en symfoniorkester som kör spelmusik. Jag och Hiro var på väldigt många sådana 15-20 år sedan. Ja, men det var i början av 2000-talet. Och då var det ju en Castlevania-konsert. Var du på den eller? Nej, det var ju här i Sverige då. Ja. Och då spelade de ju Castlevania 4 bland annat. Ja. Och det var så, fantastiskt. Jag orkar inte gå in i detalj, men det var galet bra i alla fall. Vad ska vi ta mer här då? För ett Castlevania soundtrack, jag kan ändå nämna det, som är galet bra. Det är ju Castlevania 2, vad heter det? Till Game Boy. Det heter någonting. Castlevania 2 under titeln någonting. Heter det Belmonts Revenge, va? Är det? Även till Game Boy? Ja, Belmonts Revenge är ju det till Game Boy. Men det soundtracket är galet bra. Det finns lite mer. Du kan ju få agera lite. Ja, absolut. Ska jag hämta en påse? Ja, men precis. Den där vinylpåsen kan vi väl ta. Ska jag dunka fram lite eller? Ja, men jag ska bara kolla. Här, det finns... vi har ytterligare några som är lite så här små godingar. Snatcher. Snatcher, ja. Wow. PS1 är det väl, va? Och även du kommer till PC någonting annat också. Ja, det här var ju tidigt. Det är ju, vad heter det? PC, Mega-CD kommer. Ja, precis. Galet bra, mysigt spel. Ja. Sen har vi ju en gammal klassiker här. Panzer Dragoon Saga. Ytterst konstant spel till Saturn. Jag bara ställa ner den. Jag har inte spelat Panzer Dragon så jag har inte så mycket att relatera till det faktiskt. Sen har vi ju en klassiker. Nu ramlade din påse där, men det var inget. Det gick sönder. Är det Goemon tänkte jag säga? Yes. Ja. Och det är till det första spelet. Till Famicom? Det är inte första spelet. Super Famicom. Eller det är Super Nintendo. Ja. Riktigt bra. Det som kom hit. Väldigt här japansk musik. Ja, det här är ju super japanskt. Så vi hade lite, när vi gjorde vår Japanresa så la in lite musik där och då var det från ett Goemon-spel för det var så japansk musik. Ja, det känns ju väldigt sådär. Ska vi... Ja, det kanske inte har så mycket mer du vill. Släng bara fram lite. Men vi slänger fram. Här har vi en box. Ys. Inte spelat faktiskt. Det här är ju egentligen en remake på Ys 3. Wonders of Ys till Super Nintendo. Sidskrollande. Mycket vacker skiva. Superbra musik, såklart. Jag tjuvkollar här lite. Oj. Det här är ju feta boxar du har. Sen har vi Turrican. Då är det många skivor. När det är en sån här fet box så är det... De här är inplastade också till mig. Ja, jag har inte kommit så långt. Det här är... Nu ska vi se här. Vad blir det då? Det är 6 skivor i den här. Jäklar. Herregud. Då är den tung också. Ja, men den är lite häftig faktiskt. Ja, faktiskt. Jävligt häftig. Sen har vi Okami. Okami, ja, det är fina spel. Och den här är lite småstolt över. För den här köpte jag faktiskt på Tradera. Tror jag gav 700 spänn eller någonting. Och tydligen så är den väldigt dyr. Okay. Den brukar ligga på mellan 6 och 8 tusen. Så att jag gjorde en ganska bra... Jäklar. Herregud. Men det är ju, vad skulle jag säga, du kör även lite nyare musik. Alltså även nyare spel får man säga. Inte bara retrospel. Nej. Jag tror mitt fokus är främst lite retro faktiskt. Ja. Ja, men det har blivit så. Alltså, CD-skivorna är ju mer retro. För det som släpps nu är ju ändå... Det är ju relaterat till det som kommer. Ja. CD-skivorna, de är ju från back in the days. Ja, just det. Det är sant. Men, ska jag kolla lite min påse då, eller? Kör! Ja, men vi fortsätter DMG. Vi kör! Nu gör vi så här att jag lägger upp skivor. Yes. Fast det är dina då. Yes. Här har vi med Castlevania 2 va, till NES. Precis, Simon's Quest. Vad tycker vi om det? Galet. Jag skulle våga säga att några av låtarna i Castlevania 2 till NES är några av de absolut bästa till konsolen, som kan jag säga i alla fall. Yes. Helt galet bra faktiskt. Ja, även byggnaderna i byn är jättemysiga också. Men det är bara ett jättebra spel. Men det är väl lite halvfärdigt. Det är väl där det har fått. Ja, men det är väl så. Men vi har ju Bloody Tears. Ja, det är den som är... Den är ju
sätter på den här lite. Den är ju galet bra. Ja, fantastiskt. Inte jättelång men nej, men den är stämningsfull. Och här har vi, det är Castlevania 3 igen då kanske, eller nej? Nej. Vi ser Castlevania. Det är faktiskt Castlevania, första Castlevania. Jaha, till NES. Ja. Också galet bra soundtrack. Också super. Det här är ju också en grej som jag inte riktigt visste. Det är en kvinna som har komponerat musiken. Och hon var tydligen ganska ny på Konami när hon skulle göra det här. Och hon var dataingenjör eller någonting sånt. Okay. Hon hade aldrig gjort musik. Va? Nu snackar vi alltså Castlevania 1. Castlevania 1. Och då kan vi ju ta de här Vampire Killer och alla de här. Alltså allt som är Castlevania gjorde hon. Och hon hade aldrig gjort musik förut. Men är det inte så efter texterna på Castlevania att det är lite så här påhittade namn? James B. Banana eller vad heter han? Men är det hennes namn med eller det är också påhittat? Ja, det är också påhittat. För att de tänkte väl då antagligen... Jag tror att till och med faktiskt är kul att du sa det. För jag tror att det är hon som är namngiven som James Banana. Ja. Undrar vem som satt där bara så här, musik, ja vi skriver James Banana. Ja. eller om det fanns någon som hette det. Den här var ju jättefin. Nu ska vi se, Metal Gear 2 stycken. Jag antar väl att det är Metal Gear 1 och Metal Gear, vad heter de? Vad heter 2? Det heter Metal Gear Solid 2 va? Jag tror faktiskt det här är nog, det här är till NES-versionen och det här är till MSX originalet. Så det är faktiskt två, det är två olika till samma spel. Den är också bra där. När man smyger runt där. Men jag tyckte, jag hade aldrig tålamod för Metal Gear. Jag kom knappt förbi hundarna, sen orkade jag inte spela mer. Okej, jag spelade jättemycket. Jag faktiskt körde igenom Metal Gear. Det kanske skulle kunna på en livestream. Ja, det är fantastiskt. Det är ju... För har man någon som hjälper en så tror jag man orkar. Har man karta och sådär. Ja. För det finns ju vissa de här världarna ute som kan behöva karta. Här har vi lite random. Det står... Orchard Attack. Jäklar vad bra soundtrack det här då. Ja. Herregud. Och den är ju lite rolig för den är ju gjord som att det skulle vara kassetten i ett NES-fodral liksom. Ja, nu fattar jag. Ja, det är det ju. Och här är någonting random. Men det här är SteamWorld Tower Defense. Jaha, se där. Det är också något sådär som jag såg att den fanns, köpte den. Här har vi en skiva vi har nämnt så många gånger. Och vi har ju till och med gjort en specialvideo om det. Kan jag också länka till här nere. Johnny T's Vågens Kam. Där han fick Kid Icarus. Som det finns ju även, vi intervjuade ju han Johnny T och ringde upp han och allting. Och han förklarade historiken bakom varför det varit. Och det är ju inget spelsoundtrack, men den får ju bo i spelsoundtrack. Ja, det är ett måste. Det känns som ett måste i varje svensk spelsamlare. Den här kommer jag ihåg, såg jag in i en lokal radio-tv-butik. Och det här är ju way back. Och jag gick alltid och funderade på varför står en skiva med Kid Icarus omslag. Ja, det är så snyggt för det är scanlight och de har fått in en riktigt bra bild. Ja, det är fantastiskt. Faktiskt. Men jag köpte den aldrig. Men sen så lärde jag känna dig och såg att du hade den i 100 olika exemplar. Jag tror jag har 3 olika faktiskt. Den här då, jag köpte faktiskt också nyligen, Magician Lord. Ja. Kanske inte världens bästa soundtrack. Jag älskar ju spelet, men jag kan inte säga att jag kan så många låtar i huvudet. Den här hittade jag helt random på Coop Bergvik i Karlstad. Så jag plockade upp den. De har ju en skithäftig skivbutik i Coop-butiken. Med väldigt, väldigt mycket tung, hård black metal, death metal. Och sen bara soundtrack. Fan vad stört. Stod den här. Här ska vi se, jag bara Tunes of Games Baked in Germany. Se där, 2024. Ja. Finns inte så mycket att säga. Nej, men jag kanske hoppar lite snabbt här nu. Men Sunsoft är väl också lite blandat av ganska gamla Sunsoft-spel. Jättegamla. Jag har varit sugen på den men så insåg jag att jag inte spelat den. Så nej, alltså det här är ju... Alltså den gubben i mitten, han är ju... Vad är det? 56 Stations of Tokaido Road eller någonting. Aha, okay. Ett idiotspel egentligen. Oj, det här snackar vi. Det här spelade jag när jag livestreamade för ett tag sedan. Another World. Ja. Galet bra spel. Introt är ju kanske bland det bästa som någonsin har gjorts. Och inte heller så mycket egentligen i soundtrack-väg, men... Nej, för jag kan inte direkt... Det är väl fina låtar och lite mer stämningsmusik än att det kanske är... Men väldigt cool att ha. Jag hade gärna velat haft den också. Men ibland så blir det sådär, man köper och... Det här är lite coolt faktiskt. Här snackar, Är det något... Musik för mig
det jag främst började älska när jag skulle ta musik och verkligen så här, den berörde mig sjukt mycket. Det var när jag spelade Final Fantasy-spelen, Chrono Trigger, alla de här, när det var sorgligt kom de här sorgliga låtarna, man nästan satt och grät och man ville återuppliva. Och då är det ju rollspel, främst Super Nintendo-era jag tänker på. Här rycker det upp, nej men gud, det är ju många som helst. Är det Breath of Fire 1 och 2 antar jag? 1, 2 och 3. Så trean är ju till PlayStation 1, ja precis. Jag bara tänkte att det skulle vara bara Super Nintendo. Den här är ju, om man lägger ut dem så bildar de en bild. Så ska vi testa? Så vi ska se här då, det här är nummer 2. Så att vi får... Över den i mitten. Det här gillar jag när folk... Så att typ så du har ju en hel bild då. Wow, vad coolt. Jag vet inte, kameran det kanske där man kan lägga ut. Hålla upp den lite där. Där, precis. Så. Coolt. Ja, alltså, jag tycker Breath of Fire-spelen har något speciellt. Jag har faktiskt inte klarat något. Jag har spelat halva på alla 3, 1, 2 och 3, men jag har aldrig tagit mig igenom dem. Och det är ju Capcom som gjorde det. Det var ju lite så. Jag kommer ihåg när det första spelet kom till Super Nintendo och bara Capcom? Ja. Varför gör de rollspel? Men i Europa i alla fall, eller var det väl, så stod det ju, är det ju Square Enix, Square då. Det står ju Square på... Är det de som gjorde det? Om du kollar, ska vi se, jag ska ha om du vänder vänster, där, följ mitt finger så har du Breath of Fire, där, ta fram båda två där. Jag för mig det är Squares logga på framsidan, där precis. Så att det är lite, man blir såhär, Square gjort ett... Eller är det jag som är, nej men visst är det. Ja men det är Capcom, det är Capcom-loggan bakom här. Du har den här. Det är de Capcom som har gjort det, men jag tror Square lokaliserar spelet utanför typ, Japan då. Men de körde Ja, för 2:an kanske de gjorde själva då, för 1:an är ju Square. Det här, precis här RPG-bommen börjar komma liksom. Ja, men precis. Vi kan bara slänga nice. Här har vi mer. Jag tänkte säga att det är Another World igen, men det är det ju inte. Nej, men det här är ett sånt där random soundtrack som jag hittade. Jag har aldrig spelat spelet, har ju uppenbarligen inte lyssnat på. Nej, vi sa det. Ibland dyker ju sådana där in i samlingen. Det var bra pris. Det var lustigt att hade Mr. Nuts. Super Nintendo. Ja, det finns många olika konsoler, men jag spelar till Super Nintendo. Ja, men det här är nog Super Nintendo-versionen tror jag. Vad har vi här då? Det här är också Last Armageddon. Spelen som kommer här 2 är. Det här är till PC-88. Japanskt. Sidskrollande fighting-spel. Cool. Det där är ett rollspel. Förvånansvärt bra soundtracks måste jag säga. Nu ska vi se. Nu ser jag loggan här Super Rare Games. Det känner faktiskt jag igen. De gör ju släpper indiespel typ till PlayStation 5 och Switch-ish. Och även soundtracks uppenbarligen. De gjorde det i början i alla fall. Släppte de soundtracks. Och sen har vi ju lite... Nu snackar vi. Det är ju till och med 2. Vi har ju ett av världens bästa soundtrack. Vi har pratat om det här mycket. Mr. Gimmick till NES. Jävla bra musik. Som svensk spelare, eller vad heter det, gamer, så har man väl inte undgått Mr. Gimmick. Nej. Och det här är ju originalet. Och det här är ju... Nej, båda är det. Där har jag. Ja, men det här är originalet. Och det här är ju en arranged. Ja, det sa det. Arranged soundtrack. Ja, precis, så är det. Så den här släppte de först och sen nu i år kom den här. Vilken tur, för jag stod och höll den här förra veckan. Men hade jag vetat det. För det är en sak för mig, kommer vi in på det, att jag vill nog, eller jag vet att jag helst bara vill köpa soundtracks som låter exakt som det lät i spelet. Ja, du vill ha för jag köpte GoldenEye-soundtracket, GoldenEye 007 till Nintendo 64. Och då var det orkestrerad musik. Och det gillar de har gjort om det. Då var det fel i mitt huvud. Det hade de kunnat gjort enkelt för sig. Slänga in en skiva till med originalmusik och sen en med arrange. Men det visste jag inte när jag köpte den. Så att det var en liten miss av mig då. Och här har jag faktiskt ingen koll på vad det här. Jo, men det är det här Metroidvania-liknande. Ja, man typ någon rävaktig karaktär. Himla bra spel faktiskt. Herregud, här snackar vi musik. Mario RPG. Ja, den här är vacker. Den är vacker. Inte mycket från framsidan, men... Nej, men det är svårt att se kanske. Men det är ju man har ju silhuetter, eller vad heter det? Outlines på alla liksom... Men gud vad bra spelet är och jättebra musik. När man kommer till grodbanden, de här visslorna och... Ja, du är väldigt glad. Alltså, musiken tillför otroligt mycket i varje spel, men här verkligen... Squaresoft, och det här är... Om man tänker så här att det är Squaresoft som har gjort det. Dels så har du ju hela det här Squaresoft RPG i spelet.
Men man märker ju också att det är Squaresoft som har gjort musiken. För den känns RPG-ig men ändå lite Mario. Hade det varit Nintendo som hade gjort det rakt av, in-house, så tror jag inte vi hade fått ett lika bra spel och ett lika bra soundtrack. Nej, galet bra. Älskar det här spelet. Ja, det är ju grymt. Ja, det är grymt. Nu ska vi se, vi hade, en kvar hade jag. Death Door, ingen aning. Det här är ju ett ganska nytt spel. Det kom väl, kan det vara något år på nacken. Det är ju lite roguelike. Okay. Man är någon liten, man är någon uggla eller det är någonting. Det här är också ett himla bra spel. Lyckades knipa den här för en billig peng. Så att väldigt mycket av de som vi har sett nu som är inplastade. Om någon funderar på varför sitter han med en massa inplastade. Det är för att jag har köpt dem billigt och jag har faktiskt inte hunnit. Men ingen av dem kommer behålla sin plast. Det är samma här. Och sen tänker jag också att det är lätt sätt som jag kommer ihåg. Den här har jag faktiskt inte lyssnat på. Precis. Så åker plasten av när det blir första. Då blir det extra njutbar första spelning. Nej, men allting kommer öppnas förr eller senare. Samma här. Det är bara idioti att köpa sådana här saker för att ha kvar inplastat. Ja, jag har ju köpt dem för att jag vill lyssna på musiken. Men du, jag tänkte, du har ju massa coola kassettband och även CD-skivor. Men jag tror det blir lättare om jag filmar lite fritt. Så att de fodralen är så små så kan vi filma och prata om det samtidigt. Precis, och vi har ju en jättesäck. Vi har ganska många. Ja, så att vi kommer ju kunna, och jag har några som jag vet att du kommer vara lite... Men nu ska vi se DMG. Nu har vi snackat mycket vinyler, vi har gått igenom det mesta. Men du har soundtrack på kassettband, det är också jättecharmigt. Du kan börja med att kolla lite. Det kanske jag kommer att skugga lite här, men det är ju ganska random egentligen. Kassettband, det tänker man ju. Det är på en sån här gammal relik, kan man tycka. Ja, men i Japan släpptes ju ganska mycket soundtracks väldigt tidigt. Tar man det här till exempel, det är alltså Gradius. Ja, det här är alltså det här är från back in the days. Det är ingen nyproducerad skit, tänkte jag säga. Så det här är väl, vad kan det vara? 89, 87? Oj, men alla de här gamla? Nej, det här är såklart nyare, så Celeste och de här. Men... Ja, de som ligger på den här sidan, det är nytt. Det här är de original från Japan, från back in the days. De där också då såklart. Den är jättecool. Eftersom det är ett av dina favoritsoundtrack så förstår jag att du har... Och det här har vi, jag tror faktiskt, det här är ju... Det här är ju med flera spel. Här har vi ju faktiskt Castlevania 2 till Game Boy. Bland annat. Så den har du ju här. Nu står det ju på japanska. Det här, vi sätter igång en CD-skiva sen och en vinyl. Då bestämmer jag att den där ska få vara med. Ja. Sen snackade jag ju förut om ActRaiser. Ja. Och de här förlorade spåren. Och de finns faktiskt med på den här CD-skivan. Oj, vad fin den var. Misty Blue. Och det var ju ett gäng, nu är det svårt att se, men den nedre delen utav är ju ActRaiser spår. Okay. Wow. Vad jag fick reda på var ju att ett utav de här spåren, nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Som skulle ha varit med i ActRaiser. Som skulle ha varit med. Men det roliga var att Yuzo Koshiro, han återanvände ett av de här spåren i just det nya spelet Earthrealm. Okay. Så att det lägg den här och vi lägger den. Det här får vi också lyssna på. Sen pratar vi ju vinyl, vi har kassetter, vi har varför samlar man på vinyl. Säg inte att du har minidisk också. Nej, det hade varit coolt. Wish. I wish. Nej, men det som fick mig att tippa över till att faktiskt börja köpa väldigt mycket CD var ju att väldigt mycket av soundtracksen finns inte på vinyl. Just det. Så min första liksom så här snöbollsrullning, det var faktiskt det här soundtracket. Och det här är ju då Lagoon. Fast det här är ju från originalsoundtracket till spelet på X68000. Jaha, det kom till det här först. Ja. Så att det här är ju det som vi spelade på Super Nintendo. Ska bara se om jag hittar det jättesnabbt. Var ju det var ju en port. Eller en portning. Hjälp. Nu ska jag försöka. Här har vi det. Också jag vet inte. Kolla här, B&V. För mig är ju det här ett riktigt sådär nostalgiskt spel. Ja, men frågan är det verkligen så himla bra egentligen? Du, jag tror jag hade extremt tålamod med det där spelet. Du vet, kartorna jag var tvungen att rita karta. Ja. Det var höger, vänster, upp, ner. Och den där lilla kniven som inte ens syns att han kör fram. Nej, jag vet inte.
Det är mer nostalgiskt. Men det är ju så, nu ska vi inte snöa in oss mycket på det här, men det spelet egentligen, kanske är det där spelet du snackar om där, är ju som gjort så att du ska egentligen bara gå in i fienderna med gubben, så ska man slå automatiskt. Ja, precis. Isspelen. Men gjorde om det sen då till. Men det är ju fantastiskt bra intromusik. Grymt. Sen har vi ju, den här har jag letat efter länge, lyckades hitta. Här har vi soundtracket till de första 3 Kingsfield-spelen. Och för de som inte vet så är ju det här From Software. Ja. Som nu har gjort Elden Ring och de har ju gjort Demon's Souls och det här. Och faktum är att det första Kingsfield som de släppte var ett av release-spelen till PlayStation i Japan. Okay. Och det gjorde att From Software kunde gå från att vara en tillverkare utav egentligen business software till att helt på full tid kunna köra spelprogrammering. Nice. Så att det är deras första spel som gjorde att de är vad de är idag. Jag har ju någonting här som jag vet att du är lite... Släng upp en hög här, det gillar jag, en hög. Vi kör så här då. Det där skulle jag säga, Chrono jag kände faktiskt igen den. Chrono Cross, ja precis. PlayStation 1-varianten. Och introlåten där är ju helt... Det här är ju också någon annan typ av arrange också, så den är lite rolig. Parodius. Ja, Parodius, precis. Snygg där. Här har vi någon samling med lite olika spel. Namco-spel. Här har vi Is 3. Det var ju det jag sa, den hade jag ju på vinyl. Jag gör så här. Det här är ju originalspelet. Här kom ju, den här tror jag kom till, om det var PlayStation 4 kanske. Så det är ju en remake. Den var jättefin. Jag har faktiskt aldrig spelat en Y-spel. Det är något jag ligger lite baksläkt. Det får du göra. Är det officiell alltså? Ja, det är officiellt. Super Mario World. För den har ju kommit på vinyl nu har jag sett. Den är väldigt dyr på vinyl. Typ över 1000 spänn kostar den. Är det så? Den fanns faktiskt på Black Label Records, såg jag. Och du köpte den inte? Nej, men den kostar 1200 lätt. Det här är ju alltså också ett av de absolut snyggaste omslagen som har gjorts. Men det roliga med soundtracket är ju att det är ett av världens bästa soundtrack, men det är ju typ inte många spår. Nej. Och nästan många av låtarna är ju första banans låt i olika varianter. Ja, det är olika varianter. Typ i vattenvärlden så är det lite långsammare och lite så. Sen har vi ju ett gammalt rollspel till PlayStation. Det här spelade jag väldigt mycket. Popolo, jag har faktiskt aldrig talat om. Det är ju obskyrt japanskt rollspel. Kom aldrig. Det kom till PSP. Ytterligare japanskt rollspel. Också bra soundtrack. Här har vi ju... Jag gillar ju... nej, skojar du? Är det herregud. Här har vi ju... introlåten till den första Wild Arms är ju fortfarande kanske... Ja, det är ju inetsat. Vi lägger in visslingen lite här så att... Du vet, när jag spelar det här, fast håll lite där, när jag spelar Wild Arms, varje gång jag sätter på det så satt jag och kollade på introt. Det är inte många spel du kollar på introt, men här var jag fick gåshud varje gång. Jag körde faktiskt, jag plockade fram när jag bröt handleden för 2-3 år sedan. Så plockade jag faktiskt fram min PlayStation. För jag tänkte att nu jäklar ska jag spela igenom Wild Arms. Och kom ändå relativt långt. Det är ganska stort, så dog lasern. Nej. Så jag har faktiskt aldrig någonsin spelat igenom det helt och hållet. Jag har inte heller gjort det, för jag satte fast i spelet. Och det var lite innan internet. Så jag visste inte vad jag skulle göra och sen vart det att jag tappade spelet. Nej, men det är ju fantastiskt. Jag måste spela om det någon gång. Alltså. Det är galet bra. Vill de ha ett klassiskt, typ Final Fantasy 7-stil? En vanlig, men också galet bra. Pixelsnyggt. Riktigt pixelsnyggt. Galet bra faktiskt. Fighten är i 3D, men annars är det i 2D-pixel. Liksom. Vi hade ju framme Mario RPG. Vinylboxen. Den släpptes ju tillsammans med 2 andra boxar. Så jag var ju tvungen att gå bananas. Men de här är nysläppta? Ja, det är också nysläppt. Så det här är ju... Eller är det Switch-soundtracket? Nej? Så det här är ju egentligen motsvarigheten, fast nu har jag det på alla 3 olika former. Vad coolt. Jag älskar grafik. Det är ju så det här jag är ju lite nördig när det kommer. Det får man vara, det är fin egenskap. Sen, det här är en av mina Holy Grails som jag lyckas hitta. Oj. Sound and Drama står det också. Så det här är ju till, det är ju A Link to the Past. Ja,
Zelda 3 som man kan säga också. Och det är ju alltså dramaspår. Så han snackar, de har ju någon form av sån här... Jaha, det är inte bara musiken alltså? Nej. Plus att det även är orkestrala versioner utav många utav låtar. Skitbra. Och det finns bara på den här. För har inte släppts någon annanstans. Vad coolt. Den ska du nog vara glad över. Ja, men den var... Jag kan tänka mig att många Zelda-samlare är intresserade av den. Den var ganska dyr. Ja, jag kan tänka mig att den är det. Kolla här nu. Jag hittade ju ett soundtrack till ett utav dina... kan det vara ett utav dina favoritspel? Säg inte att det är XLA bara. Nej, Lufia. Är det Lufia 2 också? Ja, det jag tror jag alla 3. Jaha. Nu ska vi se, 1, 2 då till Super Nintendo och sen 3 blir ju... Ja, det var Game Boy Color. Game Boy Color-varianten, den står ju... Där står det. Där står det. Men jäklar vad coolt. Den där borde jag ha faktiskt. Var den dyr eller? Ja, men jag kommer ihåg du köpte den för ett tag sedan och jag inte tänker helt fel. Jag tror ju han Linus, spelsamlaren, också hade den. Ja, där titta, det är alla... Det är ju... Precis, Lufia heter ju Estopolis för de som inte hade koll på det. Ja, den där skulle jag vilja ha. Och Ico. Ja. På tal om att bli berörd så vart man ju väldigt berörd. Ja, det är ju bra spel. Sen har vi ju en klassiker. Donkey Kong Country. Jag har ju faktiskt den står här också. Och min är faktiskt lite ball. Ser att den är signerad här. Ja, jag vet ju att... David Wise. Det är lite coolt faktiskt. Det är ju lite dålig stil att du inte tog med min också. Ja, faktiskt. Men du är ju mycket som helst kvar. Ja. Herregud. Johnny T. Ja. Måste jag ha han på vinyl, eller på CD också. Sen har vi Star Ocean Blue Spear. Game Boy Color. Vad fin. Himla fin faktiskt. Ja, vi langar fram. Ja, langar fram mycket. Vi langar fram. Här har vi det är Xenogears ser det ut som. Xenogears, va? Den är jättebra ju. Wow, vad konstig framsida. Ja, det är lite märkligt faktiskt. Ja. Och Klonoa. Klonoa 1 och 2. Inte illa. Det finns ju massvis. Men precis, vi får sprida på. Oj, R-Type. Delta är det väl, va? Är det Delta? Jag tror det. Under triangeln är det Delta. PlayStation 2 tror jag. Kommer faktiskt en nysläpp snart till den nya konsolen. På Polocroys 2. Det var den du visade förut. Ja. Och Lunar. De har ju bra grejer. Wow. Något arkadspel som jag hittade. Dragon Gun. Också helt skapligt soundtrack. Det är ju helt okänt i Sverige såklart. Assault. Ja, de där Den här hette ju Cybernator, va? Ja, det är Cybernat. Ja, jag såg det faktiskt direkt. Det är ju Cybernator. Det är väldigt bra spel. Och bra soundtrack. Du, jag hör faktiskt. Jag ska bara... Hej Karl! Det är bara att komma ner sen om du vill. Jag har fått finbesöka Karl här idag. Det är mycket som händer här idag. Ja, men vi kör. Det här är ju ett Radilgi. Shoot 'em up till Dreamcast. Har vi... Men det är en skön mix då. Där har vi grejer. Final Fantasy 6 Piano. Collection. Piano Collections, ja precis. Den kommer jag ihåg. Här har vi Konami Game Music Collection. Wow. Lite Pop and Music. Oj. Här kommer han. Det är bara att komma in, Karl. Ja, kom. Den här videon är nog så lång ändå så att det blir kul med lite gästspel här också. Det är som ett talkshow här man kommer in med draperi och grejer. Men vi kan ju bjuda in honom och kolla på lite soundtrack här också sen ju. Eller hur? Ja, Karl, ta en pall här och sätt det. Jag är så dålig på soundtrack. Ja, men det behöver inte vara bra. Man behöver inte vara bra. Man behöver bara tycka om. Så vi går igenom hela DMGs samling här, massa vinyler. Och nu är vi på CD-skivor och allt möjligt här. Kul att ses! Vi brukar ju alltid ses på mässor. Ja, precis. Ja. Det här är nästan som en mässa nu, för allt det här är till salu. Det här är helt vansinnigt. Ja, det är helt sjukt faktiskt. Jag går ju bananas. Som vi gör när man hittar något samlare liksom. Ja. Ett till på Polocroys PlayStation 2. Det verkar vara en serie du verkligen gillar. Ja, men den var en bra serie faktiskt. Den här påsätter aldrig slutet, ska du veta, Carl. Alltså det här är helt vansinnigt. Fast vi är faktiskt på slutspurten här faktiskt. Ja. Marvel Land. Ett gammalt Mega Drive-spel. Jag tänkte säga Mega Drive faktiskt. För jag ser en annan typ av bild framför mig. Ja, den här, vad var den här hette? Den finns inte Wonderboy-serien, nej. Det finns inte Paul, va? Jo, finns en Paul. Men den heter inte Marvel Land, den heter... Inte Monsterland.
Kan det vara? Nej, nu Ja, chansar Jo, jag. men är det Chicky Boy? Nej, Ja, jag tänker, ja, nej, det- inte det heller. Det ser ut som det. Det är nog den jag tänkte på, för Ja, det är nog det artworken... som, nej, det är nog, han är nog grön, Tormod. Insert picture here. Ja, Det är precis. det bästa. 3 stycken sitter och killgissar deluxe. Xenosaga 2. Ja, det var en spelsamlare som kommer här framöver, eller som redan har kommit. Den här videon kommer, hade en jättestor Xenosaga Grymt. samling. Då kör vi lite pop and music. Mm. Gav 20 spänn Oh. på Tradera. Ja, för skulle jag åka till Japan idag, det hade varit livsfarligt att hitta en soundtrack-hylla då kan jag säga. Den hade jag... Det finns ju en nyöppnad butik i Japan. Svindyrt. Ja, Hade det varit. det är också. Ja, Priserna har gått upp i Ja. Japan så det bara sjunger om det. yes. Men jag såg att det finns en nyöppnad spel-ish butik i Tokyo som även har jättemycket soundtracks. Ja, den heter Kanske typ dumt något att så här tipsa om den. rare, ja, rare någonting. Jo men det var de som, den är rätt, ja, kan det vara han Pip som var där och tittade på. Det var liksom ganska enkel spartansk inredning och Ja. sen var det grejer, sen var inte allt prismärkt och allting. Nej. Så- Ja, just det, precis, just det. Och det är ju såklart höga priser, men ändå låga Reasonable. priser för Ja. sammanhanget. Han verkar ju ha det bättre än Super Potato. Ja, och det de kan här. man säga. Ja. Och alternativet för De har oss, blivit helt- alternativet till oss är ju att importera med tull och frakt och allting, Ja. så är det trippla priset istället. Ja. Fast en Japanresa är ju inte gratis heller. Här är lite Famicom. Det är lite Ja. Zelda och Metroid. Och Ja, men du, den där har jag faktiskt också tror jag. lite ja, smått och gott. Ett Sega shoot 'em up. Mm. Jag hade ingen aning om vad det här var för någonting. Nej. Sega har ju bra musik annars. Billigt. Ja. Köpt. Done deal. Vad har vi här? Dinosaur. Det här är ju också ett gammalt dataspel. Ja, det har jag ingen koll på faktiskt. Det är faktiskt Nihon Falcom. Det är ju de som har gjort hela Is-serien. Ja, Som okej. har gjort. Mm. Ett superobskyrt spel till Super Famicom. Och den där men du, är det där spelet man går runt? Det är som ett, ja, du går runt och pratar med folk. Ja, men bara prata med Ja, för det folk. kom en fan translation på det där Ja. relativt nyligen tror I jag. Hanov, någonting heter Ja. det. Också jättebra musik. Vagrant Story. Vart har du fått tag på många av de här japanska? Är det också stora beställningar du bara har gjort? Ja, eller? jag har gjort det. Sen har jag Ja, har jag ju gjort det. mina så här, jag har ju mina platser. Ja. Jag har ju mina liksom, Ja. men jag kan ju inte avslöja mina Nej, det behöver du inte göra. kanaler. Nej, det ska man inte göra. För De då ska har hålla jag, själv. De ska hålla för sig själv. ja, men nu har vi ju så en gammal klassiker. En gammal klassiker. Om man Super Nintendo. Ja, den är ju bra. Soul Blazer. Eller Ja, som den heter. Soul Blader heter det ju. Ja, det är i jag som Japan. tänker fel. Soul Blazer heter den i Japan, Ja, men Soul men Blazer Soul för oss. Blazer. Ja, precis. Det är ju grymt bra. Har du spelat det, Carl? Nej. Det är jag så- jättebra alltså. Stäng till Zelda, ja, men Zelda 3-ish. Går runt och slå ganska... Ja, men det är himla Jag bra. är så svag för jag spelar mest enkla spel. Ja. Jag spelar mest plattformsspel och den typen av spel. Så att, det har jag faktiskt aldrig gett mig på. Men jag skulle säga att det här är ganska enkelt för att det är så skönt att du är en by och sen går du ut och fightas Ja. lite. Och när du dödar monster så låser du upp, då kommer det hus tillbaka till byn. Jaha. Och då vill du gå tillbaka till dem och prata med dem. Ja. Det är jättemysigt där. Och det är ju ungefär, ja, men de har ju det som en trilogi. Det är ju Soul Blazer och det är Illusion of Time. Illusion of Time och sen är det Terranigma. Ja, Men om man tänker då som föregående till det här så är det ju ActRaiser. just det. Så ActRaiser är ju med i den Jaha, ja, det är liksom så. Ja, för jag- utökade familjen. För jag brukar ibland tänka att Actracer är med, men det är ju 4 spel. Jag ska nästan man kan säga att det är en... Och alla de står här någonstans. Ja. Jag orkar inte. Men det är ju såhär worldbuilding Ja. typ. Namco, handlar mycket om jordens skapelse eller skapelsen Ja. överhuvudtaget. Ja. Star Fox. Oj, där snackar vi soundtrack. Det är fan Ja, Star galet Fox. bra alltså. Det här Det är... är sjukt bra. Du Det vet här bara när man gjorde åker... också ett sjukt bra köp. Gav typ 700 spänn. Ja. Ligger väl på 309. Ja, Oj mycket jäklar. pengar. Vad snygg den var. Men jag vill bara säga, bara titelskärmen. Alltså det kan man bara sitta och mysa till. Jag gillar när de kommer och, precis i början. När de flyger genom tunneln. När de kommer Ja. ut. Boing, boing, all strangers green. Ja, sen... Ja. Och sen Nej gud, jag får gåshud när det pumpar på. Vad heter han? Toad? Ja. Eller vad heter han? Nu vill jag bara skjuta, tänkte jag. Ja, det är grymt. Här har Ja, men vi... den är så dyr alltså. Det är Ja, den är dyr. över 3000 spänn på den Ja. alltså. Jäklar. Castlevania, Circle of the Moon och Harmony of Ah. Dissonance. Coolt. Sen Inte har vi ju... jättefin sexig framsida ska jag väl säga, men nej. På den. Den var inte jätteetsande. Nej, den är Fast en inte gravsten ser jag lite nu. Kanske Ja, lite den- kanske ja. passande. Kommer en Ja. följdfråga. Det här vet vi ju också. Vad är det här för något? Ja, det är Resident Evil 1 Ja. och 2 såklart.
Biohazard heter de ju i Japan. Ja. Galet bra. Eller, det enda jag kan tänka på är ju sig egentligen det Storage Room. Den pianolåten där. Men, Forest Floor är ju också bra när man kommer in. Det är ju så här väldigt sådär... Det är sant. Ja. Och de kommer till polisstationen i 2:an också väldigt... Men finns det en variant till av Biohazard 1 soundtracket som heter Orchestra eller någonting liknande? Det finns ja, för jag har haft dem. Men var det inte så där jag köpte de här? Jo, det är väl det. Ja, men det är väl det. Det är väl det jag känner igen. Men jag köpte nog de här utav dig på... Nej, vad roligt! Jo, men det är då jag tyckte jag kände igen. Vad coolt! Vad roligt! Ja, men det var bra. Bra tajmat att du kom in här då, Carl. Castlevania, det här är ju till 64. Då har ju Carl säkert koll på det. Ja, det där, alltså 64 soundtracksen är ju inte så himla vanliga, många av dem. Det är det som är... Jag har ju tittat mycket efter... Jag samlar i Rareware själv nästan enbart. Eller enbart, men specifikt på. Och ska man hitta soundtracksen till Rareware-spelen, de är ju svåra att få tag på. Och dyker de upp så är de löjligt dyra. Vi har ju någonstans i högen här så är ju Donkey Kong Jams. Ja, DK Jams. precis. Nej, för något sätt, den här har alltid varit lite off, den där bilden tycker jag. Den känns inte... Nej, jag vet inte vad. Den känns som en billig artworkare som har gjort det. det. Det är märkligt faktiskt. Jäklar. Jag måste bara en anekdot. Det här är Majora's Mask-soundtracket. Jag har alltid haft... Av någon anledning har jag någon gång i mitt liv hittat en lös sån skiva. Och då är det så här, man behöver alltid ha någon skiva i bilen om man har en CD-spelare. Så det var alltid den som satt i. Så att då var det alltid, då är det typ så här låt 14 eller någonting. Jag kan spela den nu. Den är så galet bra. Så att den har vi lyssnat på jättemycket i familjen. Det var lite rolig anekdot faktiskt. Och nu när jag sålde och bytte bil så glömde jag faktiskt ta ut den här skivan i bilen. Nej, men jag lyckades ringa tillbaka och sa i panik, ni måste ta ut CD-skivan så att jag kunde gå och hämta den sen. Ja, det är underbart. Oj! Vi kör lite mer Final Får jag bara säga att det här är en av mina absoluta favoritskivor ever. Det här är alltså Uematsu Uematsu, Final Fantasy 4. Och han åkte typ till så här Irland eller någonting och spelade in med så här folkbandsmusik. Lite keltisk. Ja, keltisk. Den är helt, ett av mina favoritsoundtrack och den är helt fantastisk i den här formen. Vad glad jag blev. Retropiraten lyckades hitta den på. Nej, jag har Retropiraten av alla ställen. Ytterligare någon Final Fantasy. Vi kör hårt nu. Den här har jag också, Final Fantasy 2. Det var så här de såg ut. Och jag har ingen aning om de här är officiella eller om det här är bootleg. Men jag antar att alla de här som jag har är, det är men nice. officiellt. Du kan kolla på dem jag har sen. För då ska det vara kul att bara veta om det är original. Final Fantasy 6 Grand Final. Den ja. Snygg artwork på dem också. Ja, men du, den är... för den där framsidan har inte jag. Då är frågan om kanske den jag har en bootleg då. Men den där är galet bra. Vi kan ganska snabbt ta reda på det. Och sen så sista som jag har i min lilla gömma här är också ett japanskt rollspel. Fint. Det är ju mycket alltså. Det här, Men ska vi göra så här. Den här videon är typ en timme lång i det här laget. Men ska jag öppna paketet då eller? Ja, du har ju en unboxing att göra här nu. Och sen kan vi dra på någon av de här skivorna och bara visa lite hur det känns. Det blir super. Jag kör. Grymt. Faktiskt göra så här innan vi kan snabbt kolla vad jag har för något. Jag kom på, jag har ju lite också. Nu blir det bara en jättesnabb åktur här, så håll i er. Super Smash Bros. Melee, enligt mig ett av världens bästa soundtracks. För det är typ så här, så mycket låtar här så att det är Zelda, Mario, Kirby, allt, Metroid. Allt gott på samma ställe. Super Mario Bros, det soundtrack från filmen, lite kul. Ska vi se. Life is Strange, hitta på loppis. Ja, det är ju coolt. Bite and Kaitos, galet bra rollspel till GameCube. Det som jag tycker är lite synd med de här, om man säger europeiska eller tyska, det är ju att det bara är en sound selection. Det är ju inte, alltså, det är inte alla. Nej, det är lite B faktiskt. Så att det är ju den här, och jag tror kanske den här också. Att för det är inte alla låtar på Smash. Nej. Det här är bara roligt, ni vet, alla de här fanns på 90-talet. Egentligen bara för att sälja skivor så att de är lite Sonic. Samma sak här. Däremot sista låten här är ju en jättecool Game Boy Mario Land, det ser där. Vad heter de? Ambassadors of Funk och det är Super Mario Land. Ascool låt. Manga Dance köpte jag. Det här är min från back in the... köpte jag typ 90-talet när det kom. Final Fantasy 2 var den du hade. Där har du en Celtic Moon, men min annan framsida är din. Frågan om det här verkligen är original då? Nej. SM Records, det är taiwanesisk... Okej. Taiwanesiskt original. Det där är Powerplay, det här måste vara ganska cool. Har ni koll på Powerplay?
Att du signerar här också. Ja. Ni har inte koll på Powerplay eller? Nej, jag har inte koll på det. Va? Är det sant? Ja, det är vad är det här, Då vad är ska det jag här utspela. för magi? Powerplay var ett band med 4 personer som spelade NES-musik fast i bas, keyboard, trummor och gitarr. Och det var, jag och Hiro var på massa av deras spelningar i Stockholm och allt möjligt. Det var så kul. Coolt. Jag snackar med dem någon gång ibland på chattar och sånt. Där var ju Majora's Mask igen. Final Fantasy, ingen aning, köpte på science fiction-bokhandeln någon gång. Det här är också säkert fake då. Var det SM Records som var taiwanesisk? Ja, och det är SM Records. Allt det här köpte jag på samma ställe någon gång i... Ja, det är som det. Men de har gett mig mycket glädje i alla fall. Final Fantasy 2. Gräva den Grand Finale, också säkert fake då. Den här har ni säkert sett förut. Det var väl någon promo-grej tror jag till någon Zelda. Nintendo Soundtrack Series. Och där har vi Final Fantasy Crystal Chronicles. Inte kört så har vi... Final Fantasy 7. För det var ju till... Reunion Tracks heter den här va? Ja, Reunion Tracks. Här snackar vi Soundtrack förut. Vad heter det? GameCube va? Ja, precis. Det här borde ju komma som vinyl. Final Fantasy 7-musiken officiell kan man ju tycka. Och här då, Hörer, Schneller, Weiter. Det står inte ens titel. Där, det är Kong Racing. Ja. Den hade du lite... Tysk skön... Och där är Johnny T såklart. Och så en till. Ja, 2 sådana har vi. Så, men nu ska vi öppna det hemliga paket. Ja, men jag ska öppna den här alltså. Och jag vet ingenting mer än så. Nej. Det ska vara något coolt här i alltså. Ja, det var, jag väntade ganska länge på den här. Och vi snackade ju om att göra den här videon på Retromania i mars. Ja, vi har snackat länge om att du ska komma hit faktiskt. Är det okej bara nu att... Ja. Det är ju bara att öppna. Det här är ingenting du ska spara. Den här tänkte om du är sån där som samlar på bubbelplast. Nej. Jag har inte kommit dit än. Det finns ju de som gör sånt. Samlar på verkligen... Eller sparar verkligen allt som har... det är... Med tanke på att det är det här gula så skulle det kunna vara... Vad kan det vara på något? Jag kan, bara på den gula färgen skulle jag säga att det är Super Mario World. Men det var det. Jäklar, herregud. Who knows? Det är bara en eller? Eller en jävligt tjock. Ja, det är 3 skivor. Oj. Och det är ju samma som jag hade på... Får man ta fram eller? Ja, kör. Vad sa jag ta hem? Ja, men jag tar fram det skulle jag... Jäklar, nu ska vi se här då. Den här är ju... nu är det så när man öppnar här. Ja, det är ju sån här gatefold... Oj, vad fint. Nu ska vi se om det syns i kameran här, Carl. Jag vet inte om det speglas. Nu fattar jag. Ja, så du viker upp den 3. Titta. Är det 3 skivor också då, eller? Ja. Men vad sa du? Är det bara Mario World? Ja. Olika range? För det är svårt att fylla det här soundtracket på... Ja, men jag kommer inte ihåg, för jag har det ju på CD. Men här står det faktiskt på CD2 här, BGM och ljudeffekter då. Det är ju någon form av arrange-aktigt på första, tror jag. Den här är officiell då, antagligen. Jag ska random att... Det är Warner Brothers. Japanska Warner Brothers som har släppt den. Och det var de som släppte även den på CD. Så att det är ju egentligen, hela förpackningen är ju som CD. Ja. Och här får de då tillåtelse från... Det är de här vet du, de är nere i hörnet. Jäklar. Nintendo. Ja. Det som jag tycker är så himla synd med just den här, det är att de har klippt den nere. Det här nere är ju palmer och så att det är inte hela. Det här är den snyggaste framsidan som någonsin har gjorts. Alltså. Och lite dyr också då. Pengar, det kommer och går. Man får nya varje månad. Ska vi kolla lite snabbt i min lilla låda? Ja, men kör. Mycket av det här har redan varit med i din, men vi kan se här. Se om vi får med det här på bild. Ja, men det. Den här köpte jag. Det här är den jag är sjukt galet nöjd med. Det förstår jag. Det är ju Metroid, och nu orkar inte jag ta ut dem, men det är Metroid. På andra sidan ser man bilden här på Kid Icarus. Några låtar från varje spel. Köpte för massa år sedan när jag samlade som mest på Metroid. Jag är jätteglad. Himla snygg. Den är också jätterolig. Tetris-låtar. Det är ju tur att du, när du säger så här, du samlar ju och vill ju ha allt. Ja. Den här finns ju dessutom på vinyl. Alltså stor. Och stor? Den finns nog även på kassett, tror jag. Ja, det skulle jag vilja ha. Och den här ligger väl på, vad sa vi, 2000-ish. Ja. De andra ligger på lite mer. Den här lyssnar jag faktiskt på just nu. Den här köpte jag också på Gamescom när jag var där och hade de här. Ja, det är alltså Samus Chill. Den som har gjort lite chilla remixar på Metroid. Ja, hur fantastiskt att jag lyssnar på. Det här hörni, ett av världens bästa soundtracks. Det här hade inte du, det är lite förvånad över. Ja, jag köpte inte dem. Jag satt och eyeballade alla de här. Det var Remit Run Game som gjorde väl, har jag fram.
Det är i alla fall Turtles 1 till NES, galet bra. Fanns på black screen också, men det blev aldrig att jag köpte upp. Ghost in the Shell är så snyggare. Är det anime? Ja, anime är fin. Och Symphony of the Night har vi redan pratat om, ligger här. Sen hittade jag faktiskt de här. Det kostar 100 spänn styck. Då går det ju inte att inte köpa. Har du också dem? Det är Gradius 1, Gradius 2 och Gradius 3. Hade du också dem? Ja, jag plockar inte fram dem. Men jag har även Life Force. Jag kan inte säga att jag kan... Jag har säkert spelat dem, men det är inte så mycket låtarna. Sen var det här hittade jag för ett spel. Spelunky. Ja. Det är så kul att hitta den på. Ja, sen har vi... Ja, vi ska inte gå in för mycket här, men... Hellfire. Ja, jag tar bara några cherrypicka lite här. Den hittade jag, Mega Man 2 och 3. Ja, fantastiskt. Jag satt faktiskt och kollade på den bara för någon vecka sedan. Så var det här lite röft. Om ni har koll på Flipper, det här var liksom lite soundtrack från Flipper. Med typ, hur låter det liksom? Ja, men det är ju soundtrack. Medieval Madness har jättehärlig orkestrering. Så att det var väldigt random. Och här är en present till DMG då. För när man köpte, för de första kunderna som köpte skivor på när jag var där på Gamescom. 100 första kunderna. Som handlade om en viss summa. Och då köpte jag ju flera gånger. Jag köpte lite och så. Då fick man det så här. Så du kan få det. Ja, men vad fantastiskt. Jag har ingen aning vad det är riktigt. Men tack så mycket. Någonting. Det var någon special grej. Grymt. Ja, men jag har ju en present till dig också. Oj, så där. Jag bara ställa snabbt då. Super Metroid. Det är världens bästa soundtrack. Den hade inte du med där? Eller? Du har inte den? Nej. Synd för det. Här är Allos Awakening. Köpte jag av Hiro. Men du har ju någonting som jag är så himla... Nu går det snabbt. Håller du med där, Carl, eller? Ja, det går bra. Och den här då. Battletoads. Signerad David Wise också. Ja. Och hörni, ett av de bästa soundtracken någonsin till NES. Vet du det? Ja. Journey to Silius. Den här kan jag säga, den är så... Och så är det får på baksidan. Lite, jag är så oerhört ledsen över att jag inte hann med den där. Oj, är den eller? Alltså, det går ju knappt att få tag på. Oj, ja, kul. Ja, så den här köpte jag ju på Retro Gathering efter mycket. Jag kollade på den 3 mästare i rad. Men det vart det, jag tycker den är så fin. Och Mega Man X. Han som hade ett eget spel också. Ja, precis. Mega Man X, ett av världens bästa soundtrack enligt mig. Galet bra. Sen kommer lite Castlevania, det har du redan visat. Sen kommer Mr. Gimmick, har redan visat. Soundtracket från, vet du? Bioshock. Bioshock, tack. Det står Bioshock på den, det var därför jag såg att det var det. här var det jag sagt mig förut, Golden Eye soundtracket. Ja. Men hade jag bara tänkt mig för så står det Orchestrad. Ja. Och jag ville ju ha originalinspelning. Spelsoundtracket, inte en återinspel. Och sen lite också Contra 3 eller Super Protector. Ja, fantastiskt. Och så ligger det Shinobi här. Och så Songs of Final Fantasy 4 som jag nämnde, ett av mina favorit Final Fantasy-spel. Och den jag har faktiskt lyssnat mest på avslutar vi här. Och det är Ninja Gaiden eller Shadow Warriors till det är varenda låt här. Det är helt magi alltså. Helt magi. Jag tycker 203an soundtrack blir som en dimma bara. Men ettan, varje låt sätter sig som ett smäck. Och det är lite kul att du säger det. För att vi snackade ju i början av inledningen. Så pratade vi om just det här med vad känslan av vad musiken ger. Och jag kan känna så här att när jag gick ifrån att samla spel till att samla soundtracks. Så började jag med att samla soundtracks där jag hade känslan av spelet. Så att om jag lyssnade sig på A Link to the Past. Då såg jag spelet. Så att Ninja Gaiden är ju sådär. Man kan typ se varje bana, varje sekvens, varje klipp liksom. Så är det också som vi sa, man håller i skivan, man lyssnar på musiken. Men även att jag går ibland så här bara... ska jag hitta något spel jag verkligen kan ha nostalgi för? Ibland går jag så här, Donkey Kong. Och så bara håller i kartongen här. Så kommer alla... Det är liksom... Det är en otrolig känsla att bara hålla i något och minnas tillbaks. Jag ska få in den där också. Magiskt. Sista vi gör, ska vi lyssna på... Vilken ska vi lyssna på då? Ja, men ska vi inte ta, vad heter det? Actracer. Ja. De försvunna spåren. Vi gör så. Vi kan nästan fortsätta filma här, Carl. Hoppas Carl har tid för det här. Han bara kom in på det. Ingen fara. Han är ju tvungen här nu. Han är ju kameragubbe. Här har jag ett soundtrack förresten som inte fick Mega Man X-soundtracken. Kom Carl, ska jag visa lite min setup så här. Då har jag faktiskt en väldigt fin en Sony, och det är väldigt mörkt där förresten. Men det är lite mörkt här, det får vara så. Och här har jag faktiskt jag hittade på loppis från, det är
Jag ska öppna den här också. Fast nu har vi ingen ström. Vi gör en konstpaus där, Carl. Så ska jag fixa allting. Nu så mina herrar, nu funkar tekniken, jag har fått igång det. Här har ni min jättefina DJ, vad säger man, CD-spelare. Vilken låt vill du till, DMG? Ja, vad sa vi nu då? Vi tar Blood Pool, eller? Jag är ju halvblind. Spår 19. Spel 19, vi tvättar det. Sen kan vi ju ta den här försvunna låten som dyker upp i Earthium. Här ska vi se. Vart har vi volym? Åh, det är den. Vad annorlunda den lät. Ja, den här är ju för att den här är gjord på en helt annan soundboard än för Super Famicom. Så därför låter ju de här låtarna helt annorlunda. Och sen fick de till ett annat sound då till... Ja. Han experimenterade med den tekniken som han kände till. Så du säger alltså nu att vi ska lyssna på en låt nu som skulle vara tänkt att vara med i Actraiser, men som inte var det? Den här, den här är faktiskt med i... Ja, det vet jag. Ja. Men den du ska säga till mig nu kommer inte vara det alltså. Ja, men precis. Det kommer ett track som skulle ha varit med. Förmodligen i slutet av spelet. Vilken nummer ska vi till? Space Fight. Vilken nummer? 28. Det är mitt turtal. Det här är ju meant to be alltså. Och han har ju återanvänt. Och han är ju då alltså... Han har gjort en arrange på den här till sitt nya spel Earthium. Aha! Så den här kommer dyka upp i Earthium. Det låter lite Wild Guns. Gör det inte det? Lite Natsum. Det här är bra. Det låter bra ju. Men det känns inte som Actraiser, eller hur? Om den här hade varit med i Actraiser. Ja, för det känns lite mer futuristisk, lite mer åt det hållet faktiskt. Spacey, ja det säger spacey. Och då passar den perfekt i Earthium då. Eller hur? Det är lite som om du hade varit Nintendo. Nintendo, de gör någonting idag. De tycker att nej, men det här kan vi inte använda. Så plockar de fram det 25 år senare och så smäller de in det i en ny produkt. Fantastiskt. Underbart. Grymt. Och där får vi tacka för den här videon, mina herrar. Jättekul att du kom med, Carl. Det var en riktig surprise. Ja, det med. Och stort tack jättemycket till DMG som släppade med allting det här hit. Det har varit galet kul. Det känns som att vi har suttit i 5 minuter, men vi har suttit väldigt länge. Och vill ni få massa frågor och kommentarer? Jättegärna tummar upp och fråga så vi har lite dialog. Ja. Vilka är Carls favoritsoundtrack till exempel? Banjo-Kazooie. Ja! Den finns ju på vinyl, vet jag. Ja, det finns. Jag sänker lite här också. Ja, men sånt kan man diskutera. Ja. Så kan man diskutera. Då säger vi så här nu. Grymt. Peace out. Ha det fint. Hej då. Bye.